Om du ser det utifrån kan du få en illusion av att Sverige är ett välkomnande land. Olof Palme och Löfven, de har båda givit sken att vi gärna ger en hjälpande hand. Sen när året går mot jul står du naken, trött och ful, utan pass och pengar utanför vår port. Men vi säger ge dig av, vi har inget omak av, om till slut du får din grav i ett hav. Här är stressigt ska du tro, bara streta, sno och gno. Ständigt ila, aldrig vila, pila hit och dit, men jag blir aldrig riktigt klar och riktigt fri. Därför att det kommer alltid någonting mer som ska göras och som bara jag kan göra. Men en dag så tar jag slut. Men den dagen kan jag ta, pick och pack och bara dra. Lämna skutan mig förutan, får de klara sig så gott de kan. Sen sover jag i 100 dagar, som Törnrosa gjorde i sin boudoir. När jag pignat till så reser jag på rehab till en strand i fjärran land. Varför är den kloke ond? Varför är den gode dum? Varför liknar allting trasor eller lump? Love Almqvist fråga så 1832, någonting att tänka på nu som då. I den värsta pandemin slipper ingen främling in genom grinden, men på vinden finns en sorglig hop som vi ska skicka ut ur landet utan nåd. Så vi sänder en signal att alla de som har tänkt sig komma hit ska vända om och söka sig någon annanstans.